Människorna köper åt sig vackra saker som de gläds åt, som de tycker om och som kanske blir en påtaglig del av deras tillvaro. Människorna köper åt sig vackra saker som de gläds åt. Tycker om och som kanske blir en påtaglig del av deras tillvaro. Men denna senare är inte så lång som man vanligtvis föreställer sig då man börjar sannandet. Denna senare är inte så lång som man vanligtvis föreställer sig då man börjar sannandet. Och så rätt vad det är så blir det en aktion. Allting är möjligt för Gud. Allting är möjligt för Gud.